17 antag att det finns x antal pojkar och y antal flickor på en skola. Då gäller att x plus y är lika med 652 och x minus y är lika med 138. Hur många elever finns på det på skolan? Här ser ni redan hur många elever. Alltså pojkar och flickor tillsammans 652. I B, hur många flickor? Vi vill se. Så om vi har x är där med y är lika med 652. Och sen vi har x minus y är lika med 138. Om vi adderar den så får vi 2x bara. Det här blir 0. Y blir 0. Så har vi 0, 9 och 190. Dividerar vi med 2, dividerar vi med 2. Så har vi x är lika med 3. Då har vi 19 där, 6, 9 menar jag. Har vi 1 där, 395. Stycken som är pojkar. Så har vi x plus y är lika med 652. Så om vi subtraherar båda led med minus x. Förlåt, om vi subtraherar båda led med x så den här blir 0. Så har vi y är lika med 652 minus x. Och det är 652 minus 395. 652 subtraherar med 395. Så har vi 3. Nej, förlåt. 12, 7. 4, 14, 5. Och sen det är 5, 257. Så har vi y är lika med 257 flickor. Finns det på skolan.